Leila Kay. Jag vet inte hur mycket du känner till om henne, Hugo. Du ska få veta lite mer om henne. Tiden. Ja, just det. För ett år sedan ungefär så slog hon igenom med dunder och brak. Och så blev hon en av de största kvinnliga rapartist, kan man väl säga. Och det innebar att hennes liv i ett slag förvandlades till ett inferno av skivinspelningar och tv-framträdanden och promotion-turnéer och allt sånt där. Hon var bara 18 år när det här hände. Och i somras när hon var ute på turné med Robin Rass så hoppade hon av plötsligt, försvann, och det spekulerades väldeliga i pressen vad som hade hänt. Hon var på Mallorca, det visste man, och enligt Leila själv så var det så att hon blev sjuk. Så hon stannade där och vilade upp sig, men hon planerade också sin fortsatta karriär. Och häromdagen så kom hon till Stockholm med sin nya singel Time. Då träffade vi henne och följde henne när hon var på stan, när hon var hos sin danstränare och dansade, och också när hon var i skivstudion. Ja, absolut. Ja, vi kicket här alltså. Texten, den skrev jag på Mallorca. Minns du precis när du liksom fick idén? Ja, det var, jag hade gjort en show på ett disco BCM i Mallorca. Och jag hade skrivit ner lite grejer. Sen åkte jag till London då för att ha möte med skivbolaget. Och kom tillbaka till Mallorca. Och producenten till den här låten åkte dit. Och vi jobbade lite så. Vi har hjälpts åt med texten och idén. Men det är mycket inspiration från sommaren och från det som har varit. Och den här brytningen. Och det känns bara positivt för dig? Det känns helt positivt. Det är positive energy. Är inte det konstigt? Du har varit med om ett år där det liksom bara blev för mycket. Och så ska du börja på nytt och så låter det ju som om det kommer bli likadant igen. Det har varit en bra skola, men man måste göra grovjobbet på något sätt. Vad har du lärt dig då i den skolan? Lärt mig det är mycket alltså, men framförallt att man ska vara positiv och positiv energi. Du har inte lärt dig till exempel att man kanske ska ta det lite lugnare? Det är klart, man kan ju varva ner då och då, men det är skönt när det händer mycket och man kommer upp i varv. Jag träffade en gång förra våren och då sa du att du nästan hoppades att LP:n skulle gå dåligt därför att det gick så fort allting så du hann inte fatta. Kommer du ihåg det? På den tiden så, vad jag kommer ihåg det, alltså, vi fick schema varje vecka. Vi var med överallt, London, Frankrike, Tyskland, Holland. Precis innan vi gjorde den här Sverige-turnén så hade vi gjort klart en Tyskland- och Hollands-turné. Men det var tätt då, det var mycket att göra. Måste det vara så? Kan du inte känna så här i efterhand, var 17, varför kunde jag inte få ta det lite lugnare för så att det inte slutade en sån där onödig krasch? Nu känner jag tvärtom, när man har varvat ner så vill man liksom komma upp igen, men allt går i höga berg och djupa dalar. Som det är nu, det är så otroligt mycket på gång, va? Som man är lite, ja, vad ska man säga, det är mycket man vill göra, men det kommer nog gå bra. Men du är rätt rastlös av det. Jo, jag är en rastlös person, det kan man säga. Och så plötsligt förra sommaren när du var ute på turné så bara hoppade du av. Vad hände då? Det var så här, redan innan jag lämnade turnén så hade jag problem med min astma. Sen var det bestämt att jag skulle ha en vecka semester på Ibiza. Men efter jag hade varit där några dagar fick jag ännu mer problem. Det blev värre och jag var tvungen att söka upp en läkare som ordinerade mig vila i 3-4 veckors tid i torrt klimat. Så jag ringde upp då i Sverige och sa att jag tyvärr var tvungen att avbryta turnén. Och så alla, vad heter det, hysteri på något sätt. Jag har iscensatt här hemma. Vem var det som bestämde? Du hade, tror jag, ungefär 5 dagar ledigt på 5 månader. Vem var det som bestämde att du skulle jobba så hårt? Det var ingen som bestämde, utan det var ju det som skedde då, det kunde ingen stoppa. Vi var tvungna att åka ut och göra promotion och ha tight schema, LP. Det var ju oväntat för
Alltså alla på något sätt. Och du var bara 18 år och hade liksom ingen bakgrund alls inom showbiz. Det måste ju ha varit pang, bara ett annat liv. Chockat. Det var en bra skola. Mm. Vad ska man säga? Man måste ju krypa innan man går. Jag vet inte. Så förra året kröp då, nu ska du gå? Ja, precis. Där har vi.